Det byggs och renoveras som aldrig förr i svenska hem. Men många drabbas hårt av dåliga och ibland rent farliga hantverkare. Och det slutar med ett ödelagt hem med en hantverkare som vägrar rätta till sina misstag. Robert och Christian ska bygga sitt drömhus, men anlitar en hantverkare som krossar allt. Ja, men vad helvete! Med ett hus utan värme tvingas de frysa en vinter i ett kyffe utan toalett. Jag har hållit på att få sparken för att jag gick totalt in i väggen. Vår byggexpert Jan, han hittar flera farliga fel. Man har byggt in något livsfarligt, Jan. Man har inte tänkt konstruktionsmässigt. Det är bara att göra om. Det är bara att göra om. Ja. Hantverkarens storslagna planer faller platt. Istället lämnar han kunderna i sticket. Tycker du att du kan bygga hus verkligen?